Läget har kommit att prata lite mer om WordPress-loopen, så jag tänkte vi ska ta och prata om vad WordPress-loopen är. Vi har redan nämnt det, vet jag, men jag tänkte vi skulle gå in i lite mer djup och repetera lite grann vad WordPress-loopen är för något. Loopen i WordPress, det är det som är kärnan i kärnan. Om alla filerna i WordPress är WordPress egna kärnfiler, så skulle loopen vara den delen av WordPress som så att säga gör grejen. Den loop som finns i WordPress, den är väldigt mångsidig. Du kan använda WordPress-loopen för att visa upp, ja, precis det du vill visa upp. Du kan använda WordPress-loopen i väldigt hög utsträckning till att visa precis vad du vill. Och det enda du behöver göra är att skriva kod som visar upp det du vill loopa igenom. Om du gör ett eget tema så använder man ju sina egna funktioner för det där. Och om du använder något tema som är köpt eller nedladdat från wordpress.org eller något annat ställe, så har du alla de här sakerna redan kodade i loopen. Tänkte vi skulle ta och kika lite grann bakom idén med loopen. Loopen börjar med att ställa sig frågan om det är ett blogginlägg eller om det är en single page. Och beroende på om det är ett blogginlägg eller en single page, så kan saker och ting renderas ut. Om vi använder oss av bara en WordPress-loop, så kommer det vara samma WordPress-loop som renderar ut och hämtar in information oavsett om det är en page eller en post som du ska visa upp. Hur det här sker är någonting som WordPress-mallar bestämmer. Och de här mallarna, de här templatesen, det är någonting som du själv kan skapa. Om du vill ha ett speciellt utseende på någon sida, så kan du själv skapa en WordPress-mall som gör precis det här. Här har vi då en liten bild över hur loopen skulle kunna tänka sig ut. Om vi tänker oss en vanlig webbsida, så har vi oftast någon header, någon footer och någon sidebar. Och pilarna där får då representera själva WordPress-loopen. Och det är den där som jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på. Headerdelen, footerdelen och sidebar-delen, i det här fallet i alla fall, är någonting som är fast. De ändras inte, de ser ut och finns precis på det stället där de alltid har funnits, så att säga. Jag tänkte vi skulle ta och kika på hur själva loopen arbetar. Om vi tar en vanlig enkel WordPress-loop, så börjar ju den med if have post, while have post, the post. Det vill säga, finns det några poster att hämta? Så länge det finns poster att hämta, så hämtar vi en och en post. Så loopen i det här fallet, den använder sig av en while-loop för att hämta in en och en post. Vi hämtar en post ur databasen och sen så kan vi göra något med den posten. Och sen hämtar vi in nästa post och gör saker med den. Låt oss säga att vi har hämtat in våran post, våran första post exempelvis. Eller page för den delen. Man skriver the post även om det är en page som man ska rita ut på skärmen. Okej, vad gör vi? Vi säger H2 the title. Vi har ju tagit fram en post och posten har en titel. Så vi hämtar ut den här titeln och skriver ut den på skärmen i en H2-tagg. Nästa rad. Varje post kan ha en thumbnail, en liten visningsbild för posten eller en liten visningsbild för page som vi är på. Och anropet the post thumbnail kommer att visa ut den här bilden. Efter det skriver vi the content, och det vi gör då är att vi skriver ut själva text, bild, video, ja,
vad det nu är för innehåll som den här posten består av. Posten har ju en titel, massa metadata som exempelvis thumbnailen, och sen så har den själva massan med text normalt sett. Det kan vara bilder och annat också, men det är det som vi skriver ut under the content. Det där var en enkel loop, för jag tänkte vi tar och tittar på en annan loop. I det här fallet så har vi gjort som så att vi har samma if have post, while have post, the post. Så den raden har inte ändrat sig. Vi skriver fortfarande ut titel och content, men i det här fallet så ville jag inte ha någon utskrift av thumbnailen. Så i det här läget så gör jag precis samma sak, fast jag skriver aldrig ut the post thumbnail. Så på det sättet så har vi då ett litet exempel på hur vi då kan ändra saker och ting och göra vad vi vill i loopen. Så länge vi har den här första raden på plats så kommer det här att fungera. The title och the content exempelvis är ju olika saker som vi kan visa upp med hjälp av loopen. Det här är definitivt inte det enda vi kan visa upp i en WordPress loop. Vi kan visa upp jättemycket olika saker. Framför oss har vi massa ord, och de här orden är helt enkelt en delmängd av alla saker som WordPress-loopen kan visa upp. Next post link. Om vi tittar på en single page av en post, alltså en enstaka post, så kan vi då få länkar till nästkommande och föregående post. Det är jätteenkelt att om du har en sida som du är inne på så kan du visa upp en länk till nästa inlägg eller föregående inlägg. Du kan ta reda på vilken kategori ett inlägg är skrivet i, vem som har gjort den, och du skriver helt enkelt bara the author, och kvar får du den som har skrivit inlägget. Sedan så kan du naturligtvis se indata till alla de här olika funktionerna också. Exempelvis om du vill ha ID:t på authorn så kan du ge som indata att det är just ID du är ute efter. Om det är inloggningsnamnet eller visningsnamnet så kan du skriva ut det som indata till funktionen the author. Allt som du kan göra med de här funktionerna finns förklarade, trumvirvel, i WordPress-kodexen såklart. Så all förklaring till de här grejerna, de finns i WordPress-kodexen. Även developer.wordpress.org kan hjälpa till ganska rejält med vad det är för någonting som du kan ge som indata till de här. Vi har ju skrivit ut the content, och vi kan skriva ut the time för att få reda på när inlägget gjordes. Eller den som vi tänkte prata lite grann om, the excerpt. När du skriver ut en hel post så använder du the content, och det är den som skriver ut allt innehåll i en post. Du skulle också kunna skriva the excerpt, och det du får då är den så kallade excerpten till posten. Excerpten är si och så många ord som posten börjar med. Det kan vara praktiskt att om du exempelvis har en bloggsida, för att inte visa upp hela posten och visa 10-20 poster på din första sida. Säg att du vill visa de senaste 20 grejerna, men du vill inte skriva ut hela posten, du vill skriva ut det excerpt istället. Då kommer den att skriva ut de exempelvis 100 första orden i posten. Och på det sättet så kan man då klicka på posten för att läsa mer om posten och sådär. Ni är med. Andra grejer som loopen kan göra är att den innehåller massvis med sådana här villkorstaggar. Om jag till exempel är på en single page så skulle jag kunna säga is single. Om jag är på en page skulle jag kunna säga is page. Om det är en viss tagg jag är inne på kan jag fråga is tag. Och många av de här funktionerna ger då sant eller falskt som svar. Så om jag undrar om en sida har en excerpt eller inte så kan jag helt enkelt fråga has excerpt. Så det här är bara ett litet axplock av alla hundratals saker som du i en WordPress-loop kan skriva ut eller kan fråga en WordPress-loop.
Och för att få reda på alla, om det är någonting som du undrar om man kan göra, så kolla i kodexen, för där finns definitivt svaret på dina frågor. Tänkte vi ta och kika på en liten annan post. Och den här loopen, en liten annan loop ska jag säga, den här loopen, den definierar upp en article. För att få ett unikt ID på den här artikeln så frågar jag helt enkelt WordPress. Jag ber WordPress att skriva ut the ID. Och sen så undrar jag om den här posten, låt oss säga att vi vill ha något speciellt utseende, om posten befinner sig under en kategori som är featured. I sådana fall så frågar jag WordPress, är det här någonting som finns under kategorin som heter featured? Ja, i sådana fall så kan jag skriva till ett extra klassnamn som är featured post. Klass är lika med featured post. Om det nu skulle vara intressant, säg att jag har en kategori som heter juldekoration, då kanske vi vill ha en klass till CSS:en som lägger på lite bjällerklangsljud i bakgrunden, vad vet jag? Vad vet jag? Sedan skriver vi ut som vanligt the title och tiden och sådär som den är publicerad i. Sen använder vi använder förut is category för att få reda på, för att fråga WordPress om det här var en viss kategori. Nu skriver vi istället ut the category. Så då kommer den att skriva ut kategorin, och här har jag gjort en blunder. Jag har skrivit the category raden två gånger. Stryk den ena raden så blir det ännu bättre. POP the category, indata till the category, här ger jag ett kommatecken. Om det är så att den här posten är placerad under, säg, tre stycken olika kategorier, då kan jag då ge indata vad är det för separator som ska användas mellan de här. Låt oss säga att den här posten är skriven under kategorierna mat, efterrätter, desserter till exempel. För att få ut alla tre kategorierna där, så eftersom jag ger indatan kommatecken, så kommer den att skriva mat, kommatecken, för det är den separatorn som används, recept, kommatecken och så vidare. Så där, nästa rad, the content, den har vi sett förut. Sedan kommer vi till comment form. Som bekant så kan man ju kommentera på saker och ting som finns i WordPress, och WordPress har inbyggt väldigt bra stöd för just att hantera kommentarer. Om jag vill ha kommentarerna utskrivna så anropar jag helt enkelt funktionen comment form, och jag får ett formulär där jag kan använda mig av kommentarer och så vidare. Därefter så vill jag ha en länk till nästa posten och en länk till föregående posten. Och det där kan ju vara omöjligt att veta vilken som är föregående och nästkommande post. Och det är därför det är så himla bra att låta någon annan fundera på det. Jag skriver helt sonika next post link, och det jag får är, hör och häpna, en länk till nästa post. Så där. Det var en lite mer avancerad loop. Den är fortfarande inte fruktansvärd, men den är lite mer avancerad. Vi använder lite mer saker i just det här fallet än vad vi kanske har gjort i tidigare fall. Men dags för nästa grej. Multipla loopar. Vi har ju kikat på att man kan ha en WordPress-loop. Visst kan man absolut ha en WordPress-loop. Jag har ju sett flera exempel på när vi har använt just WordPress-loopar. Men låt oss säga att vi vill ha flera loopar på samma sida. Låt oss säga att jag vill visa upp med hjälp av WordPress-loopen en post som man har klickat på. Och under den posten så vill jag visa upp thumbnailsen till alla poster inom samma kategori. Det där låter ju som att jag vill använda mig av två stycken loopar. Jag vill först använda mig av en loop som visar upp den, så att säga, aktuella posten. Och sen vill jag ha en loop som loopar igenom kategorin jag är på för tillfället och visar upp alla poster gjorda i den kategorin. Jag vill ha mer än en WordPress-loop helt enkelt. Och det där är inte rocket science för att få reda på det, för att kunna lösa det. Det jag behöver är en loop till. Och för att kunna spola tillbaka bandet, så att säga, till början, så använder jag mig av en funktion som heter Rewind Post.
Dags att kika på ett litet exempel på hur det där skulle funka. Här har vi en liten WordPress-loop. Den säger if I post, while I post, the post. Skriver du titel och content, inga konstigheter där. Vanlig WordPress-loop, helt så olika. Sen vill jag att vi ska gå igenom och skriva ut excerpten till alla poster. Jag skulle kunna gjort det här lite fräckare och exempelvis haft att jag skriver ut en viss kategori eller liknande. Jag skulle kunna gjort massa olika saker här, men det har jag inte gjort. Så, jag skriver ut först själva posten och sen så kör jag funktionen rewind post. Jag spolar helt enkelt tillbaka för den här WordPress-loopen. När vi har gjort första posten och behandlat den så går vi vidare till post nummer 2 och nummer 3 och 4 och så vidare. För att komma tillbaka till början igen så använder jag funktionen rewind post för att helt enkelt lösa det där. Och efter det att jag har kört rewind post har jag spolat tillbaka bandet till första posten igen. Och då kan jag köra min loop som i det här fallet inte skriver ut själva posten utan den skriver istället ut excerpten till posten. Det skulle kunna exempelvis vara, jag skulle kunna ha en if-sats här som kollar huruvida jag är i en viss kategori och så kan jag skriva ut alla poster som istället finns i den kategorin och så vidare. Men det får bli ett bra exempel på hur vi kan börja tycker jag. VP Query. VP Query är den funktion som ligger till grund. Det är ingen funktion förresten, det är snarare en klass som heter VP Query. VP Query är den stora klassen som hanterar allt vad det gäller databashantering i WordPress. VP Query är någonting som naturligtvis WordPress internt använder sig av en hel del. Lite vatten på oss där. VP Query är ju den som WordPress internt använder sig av som sagt för att skriva ut saker och ting, för att göra saker och ting. Men en kul grej med VP Query är att jag som användare av WordPress också kan använda den här VP Query. Exempelvis när jag skriver, låt oss säga, get VP theme. Eller VP Get Theme till exempel. Jag frågar databasen vilket tema jag använder. VP Query innehåller funktionen som har att göra med att hämta till exempel vilket tema jag använder ur databasen. Om jag vill så kan jag fråga VP Query-objektet direkt att göra saker och ting. Så VP Query, det är det, vad ska man säga, det är själva hjärtat i hårddisken helt enkelt. Det är den som allting vad det gäller databashantering utgår ifrån. Det är våran megaklass som vi har i WordPress. Man kan ju fråga VP Query massvis med olika saker naturligtvis. Och vad vi vill fråga, ja, det beror ju på vad vi vill ha ut. Vi kan till exempel be VP Query att ge mig vilket namn på kategorin jag befinner mig i. Jag kan be VP Query att sortera utskrifterna med hjälp av order by för att sortera utskrifter på vilken, säg, veckodag som de är skrivna eller någonting. Jag kan be VP Query att sortera ut saker och ting som har hamnat under årtal 1979. Okej, WordPress fanns inte 1979 när jag tänker efter, men ni fattar grejen. Jag kan fråga VP Query allt möjligt. Ett litet exempel på hur vi kan använda VP Query har vi framför oss här. Jag börjar med att definiera upp lite argument som jag vill använda mig av genom att säga args är lika med array. Jag gör här alltså en array innehållande i det här fallet PageName. Och innehållet i den här arrayen, PageName, det är en associativ array. Så PageName ska innehålla något värde och det värdet som den får är about us. Kan redan nu säga att ni kommer antagligen inte att använda
VP Query i någon direkt utsträckning, om ni ens kommer använda det överhuvudtaget. Men det är fortfarande väldigt bra att känna till VP Query, därför att VP Query är verkligen hjärtat i WordPress. Okej, jag gör som sagt en array av argument och sen så definierar jag upp variabeln the query och säger är lika med new vp understreck query och den får indata args. Så, vad har jag gjort där då? Jag har gjort mig en ny instans av vp query. Jag har fyllt den här med args, det vill säga page name ska vara about us. Och jag kör det här, jag sparar undan det här i the query. Sen kommer vi till själva användandet av VP Query-frågan som jag har hittat på nu. Jag säger the query pil have post. Okej, finns det någonting som har en page name som är about us? Om det finns, låt oss nu säga för sakens skull att det finns, annars blir det så kort exempel tycker jag. Låt oss säga att vi har en page name som heter About Us. I sådana fall så kommer den där if-satsen att leverera sant och vi dundrar in i while-loopen som säger så länge det finns poster, alltså så länge det finns poster som har ett page name som är About Us. I sådana fall så skriver vi ut posten. Vi behandlar posten genom att skriva ut titeln på posten och content på posten. Så där, på det sättet kan vi då använda VP Query för att göra saker och ting. Och använda VP Query, det är jättepraktiskt om det är något speciellt som vi vill ha ut. Om vi känner att här skulle jag vilja ha en lista över ja, någonting och jag inte riktigt vet hur jag ska få fram den här listan, då är antagligen svaret att låta VP Query leta i databasen. För låt oss säga att jag vet att den där informationen faktiskt finns, men jag vill visa upp den också. I sådana fall så kanske det inte finns något äkta sätt så att säga i temat du använder eller temat du har skrivit för att göra det där. I sådana fall kan du göra en liten POP-fil och lägga den här funktionaliteten i och fråga VP Query rakt av helt enkelt. Ett exempel till på VP Query och den här gången så tar vi och gör ett lite mer avancerat exempel. Enda som är avancerade, vad ska man säga, enda som är extra avancerat här är visserligen argumenterna som jag ger, men vi börjar där i alla fall. Jag definierar upp ett stycke args som är en array och säger author name är Krille, order by är title, post type är workshops och year är 2012. Och sen så ställer jag den där frågan. Okej, vad är det då vi letar efter? Jo, jag har gjort mig en liten array där jag vill lista ut alla poster där Krille har skrivit posten, där typen av post är workshop och årtalet när posten är skriven är 2012. Sortera den där tjocka ballongen på titeln, please. Och sen så kör jag precis på samma sätt som vi gjorde alldeles nyss den där frågan med hjälp av VP Query och ger som indata args. Så på det sättet så kan jag då göra en alldeles egen VP Query. Jag kan ställa en fråga till WordPress och även om svaret så att säga inte finns med i temat i stort, även om inte mitt tema tillåter mig att skriva ut just det här, även om det är även om det är säg, precis det här jag vill ha, så kanske inte det finns i temat som jag använder mig av. I sådana fall så är det fritt fram att skriva sina alldeles egna VP queries och ge till WordPress. Och WordPress kommer att bli jätteglad och printa ut poster i parti och minut. Så där, ett litet mer avancerat exempel på hur vi kan lösa det hela med att skriva ut saker och ting i WordPress-loopen. Tack!